Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag hoppas att ni mår bra där ute i världen för att det är det mest helt enkelt. Jag sitter och pratar med en person här, så ja, det är lite så när man spelar in video, men whatever. I dagens video ska jag testa Läkerol, salt och en karamell. Har aldrig sett det sidan, vet inte det, för att jag vill se någonting med karamellsmak, så att vi... Vi öppnar sig helt enkelt. Så. Ja, de såg ut som vanliga. Alltså, så här. Ja. Detta. Man kan inte kolla. Ta inte bara för det. Läkerol, saltet i karamell. Kanske blir min nya. Ja. Men. Det blir säkert bra. Betygssättning från 0 till 10. Nu kan ni nog få en. Ja, men typ en 9 och 10 helt enkelt för mig. Ja. Det var god. Nu ska jag suga vidare på den här tabletten. Så ses vi i nästa video. Hej.